Magnus Björn, vd på Agis Industri som idag börsnoteras på First North Premier på Nasdaq Commerce Stockholm. Magnus, hur känns det att vara börsnoterad och vad betyder det här för Agis? Det känns väldigt bra att ha blivit separat noterad på börsen. Vi kommer ju som ett affärsområde från Exano och nu ska vi leva på egna ben. För Agis har det här väldigt stor betydelse. Vi har haft en bra tillväxt i bolaget och med hjälp av det här så tror jag att vi kommer få ännu mer fokus på vår affär och vi kommer få en ännu större förutsättning för att kunna växa framöver. Och Magnus, kan du kortfattat beskriva Agis kärnverksamhet? Mm. Vi jobbar som ett underleverantörsföretag. Vi håller på framförallt på med kvalificerade produkter i pressgjutet aluminium. Vi håller på med avancerad skärande bearbetning och vi håller på med montage kopplat till de här två teknikerna. Vi vill helst fokusera på lite större serier och vi vill ha produkter som har ett högt teknikinnehåll och som kräver lite mer. Vi vill göra det som kanske är lite svårare än vad gemene man vill hålla på med. Och avslutningsvis, Magnus, varför ska man investera i Agis aktier? Agis har haft en god tillväxt och basen för den här tillväxten har varit att vi har en effektiv produktionsresurs och vi har också en väldigt bra kostnadsstruktur i vårt bolag. Det här som bas har vi kunnat göra att vi kan ha haft ett kunderbjudande som har varit väldigt attraktivt. Det här kunderbjudandet har då välkommen till våra kunder och vi har fått en god tillväxt tack vare det. Sen har vi en ambition att växa, en ambition att investera i de här verksamheterna och en ambition att ytterligare förvärva strategiska bolag kopplade till det här. Det här sammantaget ihop också med att vi har en ganska eller en väldigt stabil kundstruktur gör att det borde vara en intressant riskprofil för placerare och för aktiesparare att köpa aktier hos Agis. Tack Magnus och grattis till dagens notering. Ja, tack ska du ha.